Hei, velkommen til meg. I dag tenkte jeg gjøre kikettersalat. Kiketter på burk, som vi ser her. Jeg skal gjøre for 10 personer. Jeg skal anvende 1/2 kilo, som er kokt og klar av. Og jeg har ingredienser til dette. Salaten. Det har jeg her. Hvit løk, småhakket, salt, spisskumminmalen, svart peppar, olivolja, vinäger, sambal, torkade chili, apelsiner, sommarlök, rödlök, röd paprika, grön paprika, gul paprika, persilja och en äpple. Nu börjar jag med min sallad. Jag lägger alla ingredienser på sidan. Voilà. Så. Jag har en skål här som ska i mina grönsaker och ingredienser. Jag börjar med sommarlök. Ska skära så här, ungefär 1 centimeter. Ja, in i boxen. Ska ta paprika. Ska vara ungefär 1 centimeter fyrkantiga. Så. Grön paprika. Ta bort kärnorna. Med grön. Vi tar nästa. Gul. Det är jättefint det här sallad. Det är bara färger. Det är trevliga färger som ni ser. Och det kommer bli gott med mina kryddor. Sambal och olek. Om ni inte har sambal och olek kan man använda harissa. Eller spansk chili. Kan skära tillsammans som jag gör med den här paprikan och blanda ihop spansk chili och det blir spicy. Äta lök, röd lök. Ja. Det går snabbt att göra också. Det är sallad. Ser ni vilka fina färger har vi nu? Lite äpple. Den behöver inte jag lägga på sidan. Oh ja. Fint. Nice. Persilja.
chile flor. Blanda kolla. Vad fick vi? Fick bara finare och finare här blir. Jag tar apelsiner. Så. Jag vänder. Så. Allt fyrkantigt som jag sa. Bitar. Vi gör med skal. Jag har skällt av apelsiner. Så det är trevligt att ha lite skal. Man kan äta skal. Det är nyttigt. Man skäller av från början. Kör bara. Vi får färg, vi får smak. Så där. Och nu ska jag börja krydda. Innan jag börjar krydda ska jag ta först mina chiketter som vi visade från början. Det är chiketter från burk som ni ser här. Jag tar ett halvt kilo. Det är ett kilo här, ja. Ett halvt kilo, så. Blanda. Vilken vackra färg det här fick jag. Sådär. Nu är det dags för kryddning. Jag börjar med vitt vinäger. Jag tar 1, 2, 3. Matskedar. Olivolja. Lika mycket. 1, 2, 3. Svartpeppar. En tesked. Som ni ser. Vitlök, matsked, salt, tesked, spiskummin, tesked och torkade chili, tesked och sambalolek. 1, 2, 3. Tre matskedar. Blanda, blanda. Det doftar här. Fina kryddor doftar. Så det ska se ut. Jag hoppas den smakar. Prova hemma. Tackar för receptet. Ha det bra.